Välkommen tillbaka till en superspännande video här på min kanal. I dagens video vi kommer köra lite Ninja Legends på Roblox. All right, det här kommer vara spännande. Och om ni inte vet vad Ninja Legends är, det är typ ett spel där man låtsas vara ett ninja. Det finns dueller, bossfights, det är som Saber Simulator. Men jag tycker det här är bättre. Kommentera ner, vad tycker ni? Är Saber Simulator bättre än Ninja Legends? Jag tycker att det är det. Det finns en väldigt cool boss. Det också finns några dueller som kommer snart. Vi kommer göra några dueller. Jag hoppas vi vinner. Glöm inte att likea och prenumerera på kanalen. Och nu kör vi en duell. Ja, hörni, ni såg hur bra den duellen gick. Jag tänker öva lite mer, så kommer jag göra en ny duell, så jag tänker köra en ny nu. Jajamän, hörni, vi vann min övningen. Gjorde väldigt bra, bra att öva. Man ska alltid öva. För det är superbra om man blir superbra. Eller, ja, nej. Nu har jag en av mina följare, Daniel Pathfinder. Han håller på att ge mig massa gratis pets. Tack så jättemycket för att du ger mig dem. Jag tänker visa er alla vad vi fick. Tack så jättemycket, Daniel Pathfinder. Vi fick en så här cool drake. Nej, right, kolla in den där. Den där draken är väldigt cool. Jag tror petsen är också mycket coolare än vad Saber Simulator. Men hörni, kommentera ner vad tycker ni. Och också berätta om min kanal till folk som ni tror skulle gilla den. Som jag vet inte, era vänner, jag vet inte, släkt. Bara gör det. Okej. Okay. Varför kan jag inte ha tre pets ute? Det är lite dumt, men det gör jag. Nu tänker jag visa den här. Den här tänker jag använda. Kolla in hur cool. Det är alltså som en hund. Som har röda färger. Ja, ja, det är en röd hund. Ja, det är en röd hund. Jag tänker försöka komma upp till de här öarna. Jag ska se hur bra min parkour-grej är. Hur bra jag är på parkour på... Hoppa, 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 hoppa. Åh, nej. Okej. Och jag hade en till hopp. Ja, men det var synd. Jag visste inte jag hade det. Det var verkligen synd. Okej, bra. Jag tänker kanske, jag kan nog komma upp till, nej. Jag gillar mitt svärd, hörni. Men man måste komma upp till den nivån. Oj, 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 oj. Såg ni hur många miljoner vi fick? Såg ni hur många miljoner vi precis fick? Tack vare den här hunden. Så tack så mycket, Donald Pathfinder, för att du gav mig. De där, det var faktiskt snällt av mig. Alltså, men såg ni hur mycket miljoner vi fick? Alltså det är mer än miljarder. Inte miljoner. Miljarder. Med ett stort R. Miljarder. Vi fick miljarder. Tack, det här är en bra pet. Jag tänker bara ha den här. Bra jobb till du som vann duellen. Jag bryr mig inte riktigt för jag har redan vunnit den. Så, japp. Vart måste jag komma? Oh, jag måste gå. Hoppa, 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 hopp. Pang, perfekt. Okej, där måste jag. Jag tror jag kan ta mig till den här. Okej, det var inte meningen. Jag vill åka till den här, men det gör inget. Okej. Hur ska jag ta mig dit? Jag måste nästan. Vad ska jag göra? Och också, hörni, glöm inte att kommentera ner. Vad är det för spel ni vill jag ska. Ni vill jag ska göra i framtiden, jag är öppen till det. Jag gör säkert dem. Och vill du se mer Minecraft, vill du se liksom ett helt annat spel. Inte bara på Roblox liksom, jag vet inte. Terraria, kanske jag funderar på det. Kommentera ner, vill ni jag ska göra Terraria? Ja, gör det. Hur ska jag ta mig till den här ön? Ja, hörni, jag har ingen aning. Oh, nej. Okej. Okay. Jag ska försöka.
men vänta, vad är det här? En skattkista, vad är det här då? Wow. Ha, det står här bredvid mig, gubben säger: du har hittat den hemliga skattkistan. Den är värd, oh, han, oj. Daniel Pathfinder kommer igenom mer. Oj, oj, oj. Jag skriver tack till han. Tack så jättemycket för den. Okej, vad gav du mig? Jag ska gå ner och så kolla vad han gav mig. Vad gav han mig? All right, bra jobbat, du vann duellen. Det gör inget, men jag var inte med. Men det gör inget. Bra jobbat, du vann ändå. Vad gav han mig? Jag vill faktiskt skriva. Jag kollar sen. Jag ska köpa någonting. Har jag köpt allt? Åh, jag köpte allt. Hur mycket pengar? Oj, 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 oj. Vet ni hur mycket pengar vi har? Oj, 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 okej. Jag har ett tips för er som har precis börjat Ninja Legends. Börja inte slås mot proffs, hörni. Börja inte slås mot proffs. Och nu har vi Daniel Pathfinder här och bokslukaren och någon annan gubbe. Jag har ingen aning vem han är. Men han är också, kära bokslukaren. Du fortfarande är min skin, men jag är längre än dig. Oh, jag ska slå Daniel Pathfinder, haha. Bokslukaren är kortare än mig, men det gör inget. De är mycket bättre än mig på det här spelet. Ni är väldigt bra, fortsätt. Hej, tjena. Åh, vi borde gå med i en duell. Åh, det skulle vara coolt om vi liksom... Jag fick mycket pengar. Ja, man vet man har mycket pengar om det står T efter hur mycket pengar man har. Vi borde göra en duell. Jag bara säger tack så mycket för petsen till Daniel för han. Pathfinder för han. Han gav mig väldigt bra pets. Jag tror jag ska köra en duell med alla av oss. Bara oss tre. Det skulle vara roligt att göra, så vi kommer köra det. Jag måste vara verkligen bra. Nu kör vi en duell. 5, 4, 3. Blablabla. Nu kör vi. Jättebra jobb, bokslukaren. Du gjorde verkligen bra. Ni såg hur det gick, inte så bra. Men när jag kommer till den där nästa ön och får bättre svärd, då ska ni få, alltså. Oj, oj, oj. Ni ska få, alltså. Ja, de kommer få nästa gång. Vill ni se mig göra mer Ninja Legends? Kommer till den här. Jag är mer Ninja Legends, tack. Och så gör jag det säkert. Ja, ni behöver göra. Det är en ny duell, jag tror inte jag ska åka in i den där duellen. Eller kanske. Nej, jag åker nog inte in. Jag vill försöka komma upp på den här coola grejen. Där jag kan, jag kan inte köpa med double jump. Så jag har köpt, allting har jag maxat ut. Jag har maxat ut allting. Oh, vad är det där? Oj, det var rätt mycket pengar. Jag har maxat ut allting. Jag vill maxa ut det igen. För jag tror jag har råd faktiskt att maxa ut det. Oh, yes. Jag har nog råd att maxa ut allt. Så vi måste komma till den där ön med hänglåsen på. Oh, här. Oh, vänta, jag ska döda dem. Attack! Haha. Nej, du ska få. Kom tillbaka, jag ska så attackera dig. Nej, du ska inte. Du får inte göra sådana här. Nej, så, du får inte fly. Så här, det funkar inte så här. Du får inte. Du har flytt, okej. Okay. All right, strunt i dig. Jag försökte, men det gick inte så bra. Oh, kan vi komma upp? Oh, nej! Nej, vi kan inte komma upp där. Nej, 20. Ah, yes. Vart kan jag komma upp nu då? Jag måste tänka ut en plan. Jag måste använda min hjärna. Vi måste använda min hjärna. Ja. Jag kan göra det här. Om jag åker till den, jag orkar inte, nej. Okej, åtminstone landar vi på den så vi inte ramlar ner. Och vi gjorde det precis, wow. Okej, jag måste verkligen bli bättre på den här parkour-grejen. Jag tänker attackera den här bossen. Åh, det är en ny boss. Åh, nej, han är inte alls ny. Jag vill inte göra, jag kanske ska vara med i en duell. Ska jag vara med i en duell? Visst, varför inte pluppa in i en duell och se om vi kan vinna med Soul Fusion Dog. Alltså, jag har gjort det förut, men
Och nu är jag osynlig bra. Det är mitt... Oh, här är någon, här är någon, här är någon. De har samma svärd som mig. Jag kan döda dem. Men jag ska inte. De håller på att slåss där uppe. Ner, attack! Dödade jag någon? Jag tror jag dödade någon precis. Åh nej, jag är inte osynlig, nej! Bara spring, bara spring, bara spring, bara spring iväg. För jag är inte osynlig, då kan jag dö. Aktivera osynlig, osynlig, varför kan jag inte prata? Osynlighet! Attack, attack! Och han är död. Det är bara jag och han kvar. Kan vi ta en till vinst? Kan vi ta en till vinst? Det gjorde vi inte, men vi kommer två. Nej, två är fortfarande bra. Två är fortfarande bra. Nej, inte, alltså det är inte bra, men det är ju helt okej, alltså. Helt okej. Hur mycket pengar får vi nu? Oj, oj, vi är snart uppe på två. Vad är T sen står för? Två någonting T. Jag vill se om jag kan, jag ska trada med bokslukaren. Hörrni, om ni vet vad T står för, snälla berätta för mig. För jag har ingen aning. Oj, varför du kommer ge mig pets? Ja, men jag vill ge dig något också. Kanske den. Du får den där. Så inte jag bara tar det från den. Du får den, de där. Okej. Okay. Jo, ursäkta. Void Dragon. Visst, jag tar en Void Dragon. Den ser cool ut, va? Ja, där är den. Wow. Ja, den är rätt okej. Okay. Alltså, den ser cool, men är den bra? Jag vet inte. Det här spelet är... Åh, vi är uppe på två någonting T. Man vet, det betyder mycket pengar när man har ett T. Så hörni, när man har mycket pengar och det står ett T, man vet man har mycket pengar när det står ett T. Det var allt för den här Ninja Legends-videon. Så tack så jättemycket för att ni har tittat. Hörni, glöm inte att likea, prenumerera på kanalen. Vi ses i min nästa video. Hejdå!